Upptäckten om Sofias förändring, tydliga skillnaden, mer och mer. Nu upptäcks en förändring kring prinsessan Sofia, som uppmärksammas i utländsk press. Och visst är det så himla tydligt. Ända sedan prinsessan Sofia sa ja till sin prins Carl Philip och blev kunglig har hon charmat svenska folket och världen, gång på gång. Hon har hyllats av kungahusexperter som en social begåvning och har uppmärksammats internationellt, bland annat för sitt hårda arbete för utsatta barn. Men det är inte det enda som hänt under dessa 9 år. Nu uppmärksammas en stilförändring hos prinsessan utomlands. Prinsessan Sofias modeförändring, så klär hon sig. Prinsessan Sofia sticker verkligen ut med sin stil. Varje gång hon dyker upp i det offentliga strömmar komplimangerna av fans runt om i Europa in. Hon har ju verkligen hittat sin prinsessstil, som är modern, skandinavisk och enormt trendsäker. Hon trivs både i romantiska blusar och feminina silhuetter, och är inte rädd för att blanda in busiga mönster och färg. Dessutom gör hon gärna som sin svägerska Victoria, och väljer ofta svensk och nordisk design. Det är ju minst sagt en utmaning, att gå från att vara vanlig till kunglig och plötsligt få hela världens dömande blickar på sig. Och visst har man märkt att Sofia varje år blivit allt tryggare i sin roll, inte minst när det kommer till sina modeval. Prinsessan Sofias tydliga förändring under åren. Det uppmärksammar nu den tyska tidningen Gala. De tar ett grepp om Sofias stilresa, med fokus på de senaste åren. Och då kommer de med en träffsäker analys. Prins Carl Philips fru prinsessan Sofia har inte bara tagit ett större ansvar i den svenska kungafamiljen de senaste åren, hennes stil blir också mer och mer självsäker. Ja, Sofia blir verkligen allt mer modig och träffsäker i sina modeval, för varje dag som går. Varje gång hon har ett offentligt framträdande väntar man med spänning för att se vilket esse hon plockar fram. Gala sätter ord på det. Den svenska prinsessan har gjort kungafamiljen lite vackrare i flera år, hennes stil blir allt mer djärv och stilren, så pass att hon blir svenskarnas modefavorit.